Moderkort ska vi prata om idag. Mer specifikt moderkort ifrån Asus Republic of Gamers. De har ett par olika serier och idag ska vi fokusera på Maximus-serien. Asus ROG har flera olika entusiastserier beroende på vilken plattform. Så det här är alltså nuvarande är det ju för Intels 9:e generations konsumentprocessorer, alltså 9900K, så det är Z390 chipsetet. Men de behåller samma namnschema över alla olika generationer. Just nu är vi inne i den 11:e generationen Maximus-kort för den 9:e generationen Intel-processorer, men de behåller samma namnschema över alla olika generationer. Så det som applicerar här kommer antagligen applicera även på nästa generation. Men innan vi hoppar närmare in på de här moderkorten som är till för Intels konsumentprocessorer kan vi också nämna att det finns tre olika serier eller tre andra serier för andra plattformar. Dels så har vi Rampage och den är precis som Maximus en entusiastserie, men den är gjord för Intels X-processorer, alltså deras entusiastserie för workstations. Därtill så har vi två olika serier för AMD. Vi har Crosshair som är för konsumentprocessorerna just nu då till exempel X470 för Ryzen 7 och nedåt. Och sist men inte minst har vi ju även Workstation-moderkort för AMD. De heter Zenith och är just nu för AMD Threadripper. Men idag ska vi fokusera på just moderkort för Intels konsumentserie och vi är inne i Z390 som sagt. Det är det chipsetet som är aktuellt just nu. Men namnscheman hänger alltså med mellan generationerna. Det gäller även för den lägre serien ROG Strix. Det här är ju inga billiga, fjuttiga moderkort, men de ligger strax under den här entusiastserien som Maximus då är. ROG Strix är lite enklare i hur det är uppbyggt. Vi har 4 stycken olika modeller där H är bra, F är bättre och E är bäst. Och så har vi även I, vilket står för ITX, och då är det alltså formfaktorn ITX. På Maximus däremot är det inte lika enkelt eller lika tydligt namnschema. Jag ska bara se vilka vi har här. Vi har Hero Wi-Fi, Gene, Code, Formula, Apex, Impact och Extreme. De la ni väl på minnet där lite snabbt, hoppas jag. Nej, det här är inte lika tydligt med vad som är vad, och för att ge lite ljus i den djungeln så tänkte vi idag prata lite lätt om alla de här olika modellerna så att du som vill ta steget upp till ett entusiastkort har en lite enklare väg till att hitta rätt från början. Vi kommer inte djupdyka in i de olika modellerna utan lite snabbt förklara vad de är till för, så kan du själv läsa lite mer om den modellen som intresserar just dig sedan. Vi kommer ju länka till alla de här olika modellerna nedan, men idag har vi med oss 3 av dem. Det är ju framförallt för att visa upp lite närbilder på design och sånt där. Det är ju olika funktioner, olika design på alla, men det är lite samma designspråk i och med att det är en och samma serie. Så ni kommer få lite glory shots på de här modellerna som vi har med oss, och så kommer vi visa lite bilder ifrån övriga modeller. Och vi börjar såklart med vår instegsmodell Hero. Vi tar och plockar loss den här ifrån testbänken, plockar upp den, så ska vi kika lite närmare på just det moderkortet. Och Hero är instegsmodellen till entusiastserien, paradoxalt nog, när det gäller så här påkostat moderkort. Och det här är ju ett moderkort för dig som vill lyxa till det men inte riktigt ta i från tårna. Den är ett naturligt steg upp ifrån de dyraste ROG Strix-modellerna. Har samma funktionalitet, så vi har snygg Asus Aura RGB, vi har fläskig VRM-kylning. Och så har vi ju självklart deras fetaste ljudkort, Supreme FX S1220A, vilket är ett riktigt gött steg upp ifrån de vanliga integrerade ljudkorten. Så här är det inte alltid nödvändigt att behöva köpa ett externt för att få schysst ljud direkt ifrån datorn. Men som vi sa är det ju ett naturligt steg upp. Den har lite extra lullull. Den har lite bättre IO-panel, lite bättre stöd för minneshantering och framförallt så har den långt bättre funktionalitet för överklockning. Hårdvaran bakom är inte så mycket kraftfullare än till exempel de absolut mest kraftfulla ROG Strix-korten. Men däremot har du fler verktyg att leka med. Däribland har vi felsökningsskärmen, vi har BIOS-switchen på baksidan, Clear CMOS och flera andra funktionaliteter som gör det enkelt att hitta en stabil OC. Så det här är ju inte ett moderkort för dig som vill slå överklockningsvärldsrekord utan helt enkelt vill kunna ha en lyxig setup som är enkel att överklocka, trevlig att handskas med och är väldigt funktionsrik. Men vill du slå rekord i överklockning, vilket är en ganska vanlig händelse med Asus ROG Maximus-kort, så ska du ta och kika vidare. Och näst upp i kedjan så hittar vi ett mindre moderkort som är ett desto större överklockare. Det här är Gene och är ett M-ATX-moderkort som är en rejäl överklockare. Det har tagit flera världsrekord tillsammans med 9900K. Detta tack vare att det är ganska enkelt att förbereda det här moderkortet för LM2-kylning. Den här har alla de här roliga överklockningsfunktionerna som vi hittar på Hero, men därtill så har vi också flera som är specifikt inriktade för flytande kväve. Däribland har vi LM2-mode som tar bort allt vad säkerhet heter och låter dig starta på väldigt olovligt höga spänningar
laddningsfrekvenser så att du i rumstemperatur bränner moderkortet istället för att starta det. Men när man då ligger 100 grader minus så kommer man då få perfekt startsträcka istället. Därtill så har den till exempel Forced Retry, Slow Mode Start som gör att man startar på lägsta möjliga klockratio så att du kan starta bara för att ändra inställningar istället för att köra igång klockan direkt. Så här har du egentligen allt du kan önska ifrån ett överklockningsmonster i den här storleken. Därtill har vi också kontaktdon som är specifikt för voltavläsning om du har lite extra intresse av att avläsa exakt allt som händer på hela moderkortet. Men Gene är ju inte bara en överklockare utan också ett väldigt trevligt moderkort i Entusiast-serien. Har många av de här lyxfunktionerna man önskar sig och så har den också en väldigt rolig lösning för att ge dig fler M2-enheter på den här kompakta formfaktorn. Normalt för det här chipsetet är ju att ha 2 stycken M2. Olika från moderkort till moderkort exakt vad man kan få ut av den beroende på PCIe-kapaciteten. Men 2 stycken brukar det vara, men här får du 4. Här får du nämligen en extra modul som du kan stoppa rakt in i DDR4-gränssnittet. Som ni ser har vi 2 stycken minnesplatser. Vi har fortfarande 2 kanaler för minnena, men om vi vill så kan vi nyttja den överblivna bandbredden för att få ytterligare M2-diskar. Väldigt trevlig lösning som ger oss möjlighet att få in mycket mer på det här kompakta formatet. Så vill du ha ett litet monster i M80X-format så är det här definitivt en du ska kika på. Och brukar du bygga ännu mer kompakta datorer än M80X, alltså ITX istället, så har det tidigare generationer funnits en modell för det även i Maximus-serien som hetat Impact. För 11:e generationen så finns inte den med i line-upen, men den kan ju dyka upp då i 12:e igen, vi får se. Så i alla fall är du ute efter ITX så är det Impact du ska leta efter, men finns inte i den 11:e generationen. Och hoppar vi vidare i listan så hittar vi ett kort som vi inte har med oss här. Så vi hittar det inte egentligen, men det heter Apex och är den stora överklockaren i Maximus-gänget. Förhoppningsvis kan vi redigera in den här någonstans. Det är ett ATX-moderkort i alla fall och är, ska man säga, storebror till Gene som då är M80X. Här så hittar vi vanligtvis bäst VRM och bäst minneshantering av hela Maximus-serien. Och det här är specifikt för dig som helt enkelt vill ha så bra förutsättningar som möjligt för att slå världsrekord i överklockning. Precis som Gene så har den väldigt bra förutsättningar för flytande kväve, men här får vi också lite bättre förutsättningar för vattenkylning också tack vare den större ytan, så får vi plats med fler kontakter. Vi har också samma lösning för M2, alltså att vi använder DDR4 för att få plats med fler M2-enheter. Dock så då har vi färre minnesplatser. Men i övrigt så är det helt enkelt en ATX-variant av Gene, så det är fullt fokus på så bra överklockning som möjligt. Och är det det du är ute efter så är det vanligtvis Apex du ska kika efter. Och näst upp i stegen så hittar vi Code, och det här är ett moderkort som tar tillbaka lite på överklockningen till förmån för estetik. Missuppfattar inte, det är fortfarande väldigt kraftfullt moderkort med många av de här överklockningsfunktionerna. Kraftfull VRM och väldigt gott om funktioner. Men här så är inte fokus på att slå rekord utan på att det ska se så snyggt ut som möjligt, medan man då fortfarande har funktionalitet och kraft. Och det är ett moderkort med väldigt gott om och väldigt snygga techplåtar samt mycket Asus Aurasync RGB. Så du både kan bygga ett snyggt bygge men också synkronisera din RGB med övriga komponenter. Hela övre halvan av moderkortet är täckt i en och samma techplåt, vilket åtminstone jag tycker är väldigt läckert. Så vill du ha både ett funktionsrikt och väldigt snyggt moderkort så ska du definitivt spana in Code. Till exempel om du ska bygga en case mode och visa upp på något LAN här framöver. Code är ju extremt snyggt. Det kan man inte säga mycket om, men vill man ha lite mer vattenskyling så finns det ett moderkort specifikt för det. Här har vi välkomnat Formula. Som ni ser så är det samma koncept här. Vi har väldigt gott om techplåtar, väldigt snygga sådana. Väldigt stilfullt gjort alltihop med flera olika materialval, finishar, och så har vi ganska mycket RGB också. Och här har vi all funktionalitet som vi kan önska. Alla de här överklockningsknapparna fast här i snyggare utformning. Väldigt läcker moderkort rakt igenom. Men det är ju vattenskyling i fokus och det ser man här uppe. Ifall ni har sysslat med vattenkylning tidigare så känner ni nog igen loggan. Det här är ju Eco Waterblocks logga. Här sitter nämligen ett förmonterat Crosschill EK3. Det är ett vattenblock för VRM. Med andra ord så är du förberett för att göra en custom loop tillsammans med det här moderkortet där du då får ruggig kylning till VRM, vilket också tillåter väldigt bra överklockning. Så det här är ett väldigt roligt moderkort. Funktionsrikt, går även att tillägga att det har 5 gigabit nätverk från Aquantia, vilket inte är alla moderkort som har, så väldigt trevligt där. Så det är både funktion, form och framförallt gott om kraft i det här moderkortet. Bara en skön extra grej med de här moderkorten är att de också har backplate. Det
Väldigt vanlig bland högpresterande grafikkort, mer påkostade sådana, men inte lika vanligt med moderkorten. De brukar inte behöva samma stabilitet som man behöver på grafikkort, så de har inte samma funktion för det. De har lite värmeledande tejp här under för VRM, men oklart ifall det kommer göra en enorm skillnad i kylkapaciteten. Den har ju redan extrem VRM-kylning på framsidan tack vare det här vattenblocket. Men framförallt så är det ett väldigt, väldigt lyxigt intryck och hela moderkortet känns väldigt stabilt. Och det är lätt att tro att det här är flaggskeppet, för det har ju så mycket och ser så bra ut och är väldigt fläskigt av sig, men det finns faktiskt ytterligare ett moderkort i Maximus-serien. Och längst upp i näringskedjan så hittar vi moderkortet som har allt. Ett så påkostat moderkort så att vi fick inte ens plocka ut ett från lagret utan att ha väktare med oss. Nej, skämtsidå. Extreme heter det i alla fall och är ett oerhört påkostat E-ATX-moderkort. Till skillnad mot de andra så är det här mer en Jack of all trades som är påkostad i alla avseenden men inte specialist på något. Det här är tänkt för dig som vill bygga en monsterdator helt enkelt och inte vill göra avkall på någonting särskilt. Så här har vi fläskig VRM, vi har 5 gigabit nätverk, vi har den här M2-lösningen i DIMM-slott. Därtill så har vi gott om knappar, mycket RGB, väldigt snyggt moderkort. Fullproppat med anslutningar och passar väldigt bra för vattensylning men också för egentligen allt annat. Så vill du ha ett riktigt monster till moderkort som du vill kunna skryta om på släktmiddagen så det här är definitivt modellen som du ska kika efter. Och nu står vi här vid vägs ände. Vi har pratat oss skelögda om Maximus så det är kanske dags att summera vad serien handlar om. Om vi börjar från början, vad man nu vill kalla det, så har vi då Hero som är ett ATX-moderkort som vi kallar för instegsmodellen i Entusiast-serien. Nästa steg i kedjan är Gene som är MATX och det här är en riktig överklockare i kompakt format för dig som tycker om sånt. Sedan så har vi Apex som är ATX, också väldigt stor fokus på överklockare. Och det här är för dig som ofta citeras att säga överklockning är livet. Och näst på tur så har vi ett till ATX-moderkort som heter Code. Och det här är för dig som tycker att funktion är viktigt men utseende är nog lite viktigare ändå. Och för dig som är ännu ytligare, eller åtminstone tar det som är under ytan, så kommer vi hitta Formula som också är ett ATX-moderkort med fokus på utseende snarare än funktion, trots att det är väldigt funktionsrikt, men som då har fokus på vattenkylning. Och längst upp på tronen i toppen, uppe i trädtopparna, ja, längst upp i alla fall i Maximus-serien, så hittar vi ett E-ATX-moderkort som heter Extreme. Och det här är för dig som helt enkelt vill ha allt. Och nöjer dig inte med mindre än så. Men jag nöjer mig nu i alla fall. Jag är Johan Pinet och det här var Asus ROG Maximus-serien. Entusiast-moderkort för dig som vill överklocka din Intel konsumentprocessor. Just nu till exempel ett 9900K, men namnschemat ärvs mellan generationerna. Så om du kommer här 2021 undrar vad är det som pågår? Vad pratar han om Z390 för? Det är åtminstone samma namnschema på den här Maximus-serien. Hoppas jag, för det var det Asus sa. Vi ses i nästa video. Jag är Johan Pinet. Ha det gott!